Ska vi filma nu eller? Det kan vi göra. Ja. Ja. Jag tar jag ska hämta en annan. Kör vi eller? Ja, jag ska flytta till 24 mm. Hur känns det bakom nätet? Ja, men jag vill göra reklam. Jag filmar. Ja, hej. Det är roligt att vara i Hälsingeskogarna bland små sve och fula drauger. Det är drauger. Myggigt. En aning, ja. Man får skita i dem. Tusen. Han är inte jag. Det är som en... Liksom. Som en sån här, som Odd gör. Sen. Det är helt naturligt. Ja. Vi kan, vet du vad vi kan börja med? Nej. Innan ni kommer ut så är Odd helt vansinnig här ute av myggorna. På riktigt blir det nu. Du vet, förut så är det, liksom, nu är det ännu värre. Lite spela. En sån. Ja, jättefint. Så att vi inte har tärt för hårt på matförrådet inför vintern och så. Tynger inte. Vi är hedrade. Ja, bra. Ja, men då. Då har det blivit inget emot om jag går och tittar så att inte någonting fattas här. Jag gillar att ta hand om mina vänner.